Vapenvila just nu i Mellanöstern. Men varför tänkte ingen på att hela världsekonomin var beroende av Hormuzsundet? Dessutom, skulle du köpa kryptovaluta från mannen som kraschade den brittiska statsobligationsmarknaden? Du lyssnar på Världsekonomin. Claes Molén, som brukar vara här, är på Öland den här veckan och istället tillbaka på allmän begäran Gabriel Mellqvist. På allmän begäran eller den ständigt tillgängliga avbytaren? En kombination av båda, men jag är väldigt glad att du är här med mig den här dramatiska veckan. Ännu en historisk dag, känns det som. Ännu en historisk dag. Vi spelar in det här på onsdagen, bör man kanske säga, för saker och ting kan förändras snabbt. Just nu när vi spelar in detta, börsen är euforisk och oljepriset har rasat. Vapenvila i Mellanöstern för tillfället. Gabriel, hur ska en vanlig människa förstå de här svängningarna? Eftersom det är varannandagsmarknad så är det väl antagligen en kraftig nedställsdag när den här podden kommer ut dagen efter. Men vi pendlar ju verkligen mellan eufori och desperation på ett anmärkningsvärt sätt, tycker jag. Jag tycker börsen inte har handlats ner så mycket på oron, men den handlas ändå väldigt mycket på lättnader. När vi spelar in det här så har vi en årsavkastning över 8%, trots att vi är i ett väldigt stormigt geopolitiskt läge. Lite för bra för att vara sant. Glaset är i själva verket halvfullt. Och vad menar du med det? Halvtomt menar jag. Jag lär mig aldrig. Du vill vara negativ, då säger man halvtomt. Nej, men då menar jag att energiinfrastruktur i Qatar fortfarande förstörd och tar 3, kanske 5 år att laga. Hamnar i Oman är skadade. Anläggningar i Arabemiraten är också liksom begränsade i sin kapacitet. Försäkringspremier, minröjning. Det finns väldigt många faktorer som inte är lösta därför att Donald Trump har hittat någon slags urbackningskanal med pakistansk hjälp. Det är någon slags intressant diskrepans här mellan det verkliga och det inte verkliga. Alltså det är ord, ansikten som måste räddas, löften. Och sen å andra sidan det här väldigt, väldigt fysiska. Du har ett sund som bara är 21 sjömil brett. Hur lång är en sjömil, Gabriel Mellqvist? 1800 meter kanske, lite mer än en brittisk mile, va? Du är en stabil båtägare, vad jag förstår. Hur lång är en nautisk mil? Är inte det samma sak? Jo. Det sänker man inte så lätt. Nej, inte så lätt. Vad med Claes? 150 båtar tydligen fortfarande ankrade utanför det här trånga sundet. Ja. Mycket kvar att städa. Vi lever i en euforiekonomi eller i en liksom idealekonomi där man målar upp ett brett penseldrag och så handlar börsen till det scenariot, till den utopin, ska jag säga, inte eufori utan utopiekonomi. Och marknaden tror på det. För det här är väldigt fysiskt. 21 sjömil brett, alltså marginellt bredare än Öresund. Här igenom går då 30% av all olja som transporteras till sjöss, 1/5 av all handlad flytande naturgas, 1/3 av handeln med gödningsmedel, nästan hälften av allt svavel som fraktas till sjöss. Svavel behövs för matproduktionen, även stora mängder aluminium. Alltså det är någonting symboliskt här, eller inte symboliskt, det är otroligt verkligt, men det är liksom diskrepansen mellan de här ytterst verkliga insatsvarorna som behövs för att vår värld ska fungera, som sitter fast. Vad sa du, hur många båtar just nu? 150 sa jag. 150 som är... Jag har inte räknat dem, men det har ju däremot Citrini-gänget. Det kanske vi ska återkomma till. Jag tycker vi pratar om det, för apropå det här, marknaden handlar på någonting som inte är verkligt. Citrini Research, en makroresearch-firma som... Bespottad av Katrin Kelos i tidigare poddavsnitt. Jag bespottade deras fiktiva AI-rapport som ett inte så bra skönlitterärt verk som det var ologiskt att... Men de har ju verkligen tagit till sig av kritiken. De har tagit till sig av min kritik. De lyssnar eftersom de nu har gjort rakt motsatt och skickat ner vad jag tolkar det som en gubbe med en stock snus eller snusersättning. Analyst number 3. Han har suttit där, han har också rökt kubanska cigarrer, förstod jag det som. Och så har han räknat båtar och gett sig ut i verkligheten och kommer fram till att fler skepp passerar än vad satellitdata gör gällande. Man kan stänga av spårare. Jag tyckte det var intressant att Citrini provar nya grepp igen. Jag tycker det är intressant att man på något sätt våra jobb. Ja, de tar våra jobb. För det här, journalisters jobb. Det här borde ju vara Washington Post som skickar dit korrespondenter som liksom räknar och gör det verkliga jobbet. Så sker det inte längre, i alla fall från amerikanska tidningar, alla nyhetsmedier.
möjligen utom vårt, har problem, neddragningar och bantar. Då gör privata liksom obskyra analysfirmor det journalistiska uppdraget istället. Ja, precis. Och man vet inte vad de har för intressen eller vad de har blankat eller satsat på eller har ett behov att få ut i nyhetsmedier. Och de kommer ju ut med sin analys om de skickar en analytiker. Det kanske inte man tänkte på när man börjar jobba i finansbranschen som analytiker, att du ska liksom sitta i ett sund. Det var ju ganska dramatiskt vad han fick med. Men jag tror att analytiker nummer 3, som vederbörande kallas, är lite av en Indiana Jones spänningssökare. Så länge det är sant, Citrine har ju ändå ett förtroendekapital att vårda. Så det finns ju en viss anledning att anta att informationen som kommer ut är sann, även om de kanske handlar eller gör affärer på det. Men den här gången har de i alla fall inte hittat på ett fiktivt scenario, så de tog till sig av vår kritik här i världsekonomin. Det måste man uppskatta. Hur kom vi in på dem? Jo, vi pratar förstås om det här sundet. Och alltså frågan nu, marknaden är euforisk just nu. Vad du antyder, Gabriel, är ju att det här sundet kanske inte är så öppet som man tror. Nej, precis. Och att tillvaron är väldigt skör är väl också en analys. Att vi har byggt upp en världsekonomi som är helt beroende av, hur brett var det? 21 sjömil, marginellt bredare än Öresund. Tror jag. Och varför ska hela världens viktigaste tillgångar, varför ska vår ekonomiska pulsåder just gå där? Vem kom på det här? Vem la den där? Ja, precis. Det är ju en lite mer filosofisk fråga. Men frågan som jag tycker att någon borde ha tänkt på, var man inte medveten om det här? För där fanns ju ett antagande. Alltså, Trump, det har varit olika, så att säga, syften med det här kriget, om man lyssnar på Trump, vilket vi måste göra i vårt jobb. Liksom regimskifte, avkärnvapenifiering, militärförsvagning och så vidare. Till slut var det ett enda överordnat mål, öppna sundet igen. Lyssnarna får ursäkta, men Trumps uttalande i helgen på sociala medier, citat, "Open the fucking straight, you crazy bastards, or you'll be living in hell." Och nu går han över i versaler, "Just watch, praise be to Allah." Ibland är det bättre att göra ingenting. Precis. Det här var alltså på påskdagen dessutom. Men hela fokuset låg på att öppna sundet. Men det här verkar de alltså inte ha tänkt på bokstavligen. Man antog att det skulle vara inte i Irans intresse att stänga sundet. Och dessutom skulle krävas minor och liksom svårare operation. Och vad Iran visade var att med hjälp av billiga drönare, som man ju har sett i vilken stor roll det spelar i Ukraina, så har man i praktiken stängt sundet för att försäkringsrisken för de här skeppen att gå igenom är så pass stor att det i praktiken är stängt, oavsett vad Citrini säger. Men det här verkar man inte ha räknat med. Donald Trump är ju en risktagare. Jag tror att han själv har en fördel i sina förhandlingar av att han är oberäknelig. Och här har han underskattat att motståndaren är desperat och inte har samma typ av kalkyler för sina invånares väl och ve som han själv har. Kanske är det där felet har gjort. Kanske har Israel starka redskap för att påtrycka och få med sig Donald Trump som vi inte vet om. Oavsett vilket, det här blev ju inte så bra. Nu hittar man en påhittad ursäkt. Man tar Pakistan till hjälp för att komma ut. Man visste ju innan att sundet var väldigt viktigt. Alla analytiker vi har pratat med i våra börslunchsändningar, i våra råvarusändningar har ju sagt att så länge inte Hormuz-sundet stängs så är det ingen fara. Men det här var ju allmänt känt att det var viktigt. Jag tror inte det var allmänt känt att det var så svårt att kontrollera. Att det var så mycket små båtar i liksom ett enda myller av trafik längs med kusten som gör att det är omöjligt att faktiskt kontrollera alla fartyg som flyter förbi. Så analysen var nog dålig och Donald Trump var nog lite yr av framgången i Venezuela helt enkelt. Så man visste om att det här kunde hända, man bara räknade med att det inte skulle hända. Så att det liksom Kanske underskattade man Irans desperation eller förmåga att hålla fast vid det här väldigt kritiska vapnet. Jag tycker det rimmar mycket med vad som hände i handelskriget under förra året. När man går hårt åt Kina så tar Kina fram sällsynta jordartsmetaller på ett mycket mer aggressivt sätt än vad man har gjort förut. Man pressar motståndaren och får väldigt hårt tillbaka. Nu pressar man Iran och då inser Iran, de kanske inte själva visste vilken makt de hade genom att kunna kontrollera det här sundet.
Så länge man släpper andra intressen åtminstone kortsiktigt. Så man förbättrar sin motståndare genom att angripa dem. Kina har förstått att de har starkt trumf på hand tack vare jordartsmetallerna och fick USA backa. Nu har Iran förstått samma sak. Tack vare Donald Trumps... Och kanske än mer i Irans, för Kina har väl ändå varit ganska medvetna om att de har suttit på någonting med jordartsmetallerna, för det är ju ett trumfkort som de har byggt upp under lång tid. Iran har väl suttit på sundet, men nu har man, som du säger, verkligen förstått att du kan stänga ner världshandeln. Och när vi spelar in det här så ser det ju ut som att Iran ska kunna ta $2 miljoner per fartyg som man låter passera. Det hade en tull, kan man väl säga, som de inte hade tillgång till förut. Nej, det är mycket, mycket pengar. Jag tänker på en bok som jag läste förra året, Edward Fishman, Choke Points. Jag tror att den kom förra året. Den fick i alla fall väldigt många priser förra året. Och vi säger flaskhalsar på svenska om till exempel något som Hormuzsundet, som han inte skriver om i boken. Fast engelska, det är mer liksom strypigt. Exakt. Choke points är så här, det är bättre ord på något sätt. Flaskhals kan ju vara kontrollerat och bra, precis. Flaskhals låter som det är mer kontrollerat och du betalar $2 miljoner så kommer du igenom. Choke point är så här, utpressningssituation. Open the fucking straight. Säger det inte någonting om mänsklighetens vilja att strunta i saker så länge de inte är aktiva problem? Vi lever i en situation där vi fraktar all världens förnödenheter genom ett jättetrångt sund, präglas av instabilitet och ruskig geopolitik och fula regimer. Men så länge det funkar, if it ain't broken, don't try to fix it. Exakt, och det är faktiskt en av poängerna i Edward Fishmans bok som jag tänkte på, att alltså han pratar inte om det här sundet, ska vi säga, men moderna ekonomier, de ser globala och diversifierade, heter det ut. Men i praktiken så är de extremt beroende av ett fåtal kritiska punkter. Konstigt att det här inte förändrades av pandemin. Då lärde vi oss att det kan bli den här typen av utbudsstörningar och vi borde göra allting annorlunda. Istället gör vi samma sak och hamnar i samma fälla igen. Ack, denna mänskliga tillvaro. Precis. Edmund Fishmans tes är att det här har att göra med, det här är kanske lite min tolkning, du får sparka bakut om du tycker att jag politiserar här, men att ekonomin har fokuserat så mycket på effektivitet och att kostnaden ska vara så låga som möjligt. Du lägger produktion där kostnaden är som lägst. Du har liksom inte tänkt på vilka risker du bygger in i den här globala ekonomin. Att den fortfarande är fysisk. Vi är beroende av de här... Heliumet måste komma ut genom sundet och, eller nej, det är inte heliumet som måste komma ut genom naturgasen som heliumet görs av. Gud vad vi har fått lära oss saker de senaste veckorna om den fysiska verkligheten. Men det är ekonomin väl krisernas glädje att det skapar en otrolig kunskapsinsamling. Ja. Vi är både epidemiologer och krigsexperter och nu kan vi allt om helium och sjötransport. Man behöver inte vara heliumexpert, men jag visste du hur helium producerades innan den här krisen? Nej, det visste jag inte. Man har blåst upp ett par ballonger i sitt liv utan att tänkt på det. Det är väl mer allmänbildningen att man har blivit expert, tycker jag. Jag brukar mest inhalera för att prata med rolig röst för barnen. Ja, eller hur det där funkar, det är att stämbanden påverkas. Nej, det är väl inte, eller inte det att det gör någonting med luften som gör att rösten rör sig snabbare. Ja, så kan det vara. Jag Kul tror det. Låter det i alla fall. Ja. Tydligen kan man dyka med helium också. Tydligen, ja. Hur som helst, tillbaka till Edward Fishmans bok om choke point. Vad säger vi på svenska? Stryppunkter, det låter väldigt... Ja, det låter väldigt förbjudet på något ekivokt sätt. Förbjudet och ekivokt. Men världsekonomin har fokuserat för mycket på effektivitet och att lägga produktion där det är billigast och inte tänkt på vilka då risker vi kollektivt bygger upp för att det blir de här flaskhalsarna eller stryppunkterna. Vad tror du om den analysen? Men man måste väl inte vara leninist för att tycka att effektiviseringsivern skapar risker och att det ekonomiska systemet på något sätt har varit väldigt villiga att ta risker för att öka marginalen. Det är väl en slutsats som man kommer till och kanske backar lite grann från. Vi backade lite från det i pandemin, då skulle vi bygga lager och inte vara så just in time beroende. Jag tror vi har glömt det nu. Ja. Och nu är vi nog just in time igen ganska mycket. Nu pratar vi om att vi borde hitta andra energiformer och inte vara så beroende av olja och gas. Det här kanske blir en miljövännernas triumf i förlängningen. Man kanske bygger mer av andra energiförsörjningsmedel. Eller så glömmer man det så fort problemen är över. Vi får väl se.
En annan reflektion är att ekonomisk krigsföring är ingenting nytt. Iran har ju varit ett offer för sanktioner och liksom olika ekonomiska påtryckningar. Det är ju så man krigar nu för tiden. Men det här illustrerar ju hur asymmetrisk krigsföring också kan bli väldigt, väldigt stark. Alltså att fattiga och svaga länder på något sätt kan bli vinnare. Jag tänker på Vietnam och Afghanistan tidigare och nu Iran. Du har inte den militära makten, men du lyckas ändå på något sätt komma segrande ur en konflikt. Dels för att du är beredd att ta ett enormt mänskligt lidande. Men här kan man ju med små medel kontrollera någonting väldigt viktigt i den här världen. Jag tror att vi bygger upp en värld som är känslig för den typen av. Det är en intressant analys. Alltså, asymmetrisk krigföring har man ju pratat om militärt, precis som du säger, inte minst gällande Vietnamkriget, och att det är den som har flest bomber och granater, inte nödvändigtvis är den som vinner, utan den som kan djungeln. Och det ligger någonting i att Kalashnikov'n, hur enkel den än är, fortfarande världens mest använda vapen, just för att den fungerar. Men vad du säger, om jag förstår det rätt, är att det här gäller också gällande ekonomisk krigföring. Jag tror att de kan gifta sig, och det här har liksom blivit ett exempel på att det kan bli en väldigt giftig cocktail eller en väldigt stark förhandlingshand om man förstår att gifta. Och det tror jag fler kommer förstå efter det här. Vikten av att hitta ekonomiska choking points och fokusera på dem. Stryppunkter. Strypkrigsföring alltså. Strypkrigföring. Ja, det här är absolut inte det sista vi har hört om Hormuzsundet eller om stryppunkter och flaskhalsar i världsekonomin. Men just nu går vi inte vidare, för du vill säga någonting till. Ja, men jag tycker inte om att säga det. Jag tycker att marknaden har betett sig underligt och alldeles för optimistiskt. Men samtidigt, de senaste åren, så här var det under pandemin också, marknaden prissar ju in att vi löser problem. Jag kallade det för utopi tidigare, men oftare så får marknaden rätt än tvärtom. Människan har ju ändå en förmåga att lösa problem, även om Donald Trump överdriver. Vi går i alla fall vidare till Indien, där det händer stora saker just nu, Gabriel. Mer än 3 miljoner tjänstemän i Indien, det är många människor, har inlett världens största nationella folkräkning, vilket är en 1-årig process. Så det är ungefär lika många människor som befolkningen i ett mindre europeiskt land som är ute och räknar befolkningen i Indien. Och man måste fråga sig, började de med att räkna sig själva? Det verkar ju så. 3,3 miljoner är de faktiskt. Det var jag som inte var tillräckligt precis. Jag skulle nu säga 3 miljoner. 3,3 miljoner människor är de. De har uppenbarligen räknat sig själva. De skickas nu ut för att knacka dörr och ställa 33 frågor. Svaren samlas in digitalt. Det här är en stat som i realtid försöker förstå sitt eget land. Och för första gången sedan 1931 så ska man även, det här är kontroversiellt, räkna kast. Alltså de sociala grupperna som ärvs och formar människors livschanser fortfarande i Indien. Och påverkar allt från utbildning till jobb och inkomster. Så det här är en väldigt stor och lång process, kommer ta 1 år. Det här sker i ett avgörande ögonblick för Narendra Modi och Indien och hans regering, inte minst ekonomiskt. Indien växer snabbt, klyftorna är enorma. Och mycket av Indiens ekonomiska politik bygger på gammal data. Landet hade 2011 1,21 miljarder invånare. Idag uppskattar FN, de vet inte för man har inte räknat än, att befolkningen är över 1,46 miljarder. Så det är viss skillnad. Men det skulle också, om det stämmer, så gör det ju Indien till världens mest folkrika land. Eftersom Kinas befolkning krymper. Och är 1,3 någonting. Exakt, du läser mina tankar, det är precis hit jag vill komma. Och därför har ju Indien varit den heta börsen och den livskraftigaste ekonomin, eller den tillväxtekonomi som har vuxit snabbast. Och så har vi pratat mest om på senare tid. Men kriget vi pratade om i förra kapitlet bröt ju den utvecklingen. Jag vet att du ville gå vidare, så det är tråkigt att tvinga dig tillbaka. Nej. Men Indien, möjligen tillsammans med Turkiet, är ju det utvecklingsland som drabbats hårdast av prisökningarna ifrån Hormuzsundet, eftersom man är väldigt energiberoende. Så kanske har man större problem nu än
besväret att räkna alla indier, trots att de är väldigt många. Nej, för det har ju vänt väldigt fort. Det var ju inte så länge sedan som man beskrev, eller det var den indiska centralbanken väl som beskrev läget i indisk ekonomi som ett Goldilocks moment. Alltså vad säger man på svenska? Vad heter hon på svenska? Goldilocks-scenario. Gröten är varken för varm eller för kall. Precis, Goldilocks som går ut i skogen och bryter sig in hos de 3 björnarna. Jag tycker alltid så synd om björnarna i den här historien. Men de tycker väl om henne? Blir de inte kompisar? Hon springer väl därifrån? Jag minns inte. Jag tror att hon springer därifrån. Jag måste läsa på mina Goldilocks-scenarier. Ja, precis. Men jag vet inte varför ekonomer och centralbanker gillar att prata om den här sagan. Men sen är det gröt på bordet där. Och Goldilocks är också inte bara, hon bryter sig inte bara in i folks hus. Hon är också väldigt kräsen. Hon vill inte äta den gröten som är för het. Hon vill inte äta gröten som är för kall. Hon vill äta gröten som är just right. Och det här är då ett hur kommer det sig att det finns 3 tallrikar med olika temperatur på gröten? Det är 3 björnar. Jo, men gröten är väl lika varm? Om du kokar gröt i dina 3 björnbarn. Men de kanske har en liten kastrull och så gör de en gröt först och det blir den kalla gröten. Och sen så, det kan ju också vara så att sagor är liksom metaforer som ska in i vårt undermedvetna. Och in i vår ekonomi. Och in i vår ekonomi. Det har ju definitivt kommit in i vårt ekonomiska lexikon. För ett Goldilocks-scenario är då en gröt som varken är för het eller för kall. Alltså du har hög tillväxt och låg inflation. Och det var fallet i Indien för inte så länge sedan. Allting var precis lagom, men det här visade sig vara mycket ömtåligt, inte minst då, apropå det som vi har varit med om de senaste månaderna. Eftersom sundet är ömtåligt och liksom förutom oljan då, så får det ju karbamid eller urea, en kemisk förening som används för att framställa limplaster och konstgödsel som skapar problem med matförsäljningen. Det har de subventionerat. Statligt ägda oljebolag har tagit smällen, alltså tagit prisökningar på sin balansräkning. Och så har man skattelättnader och så vidare. Men ja, världens hetaste marknad sa jag, den har backat över 12%. Men Stockholmsbörsen faktiskt upp 10%. Ja. Och det fanns ju en ambition om att man skulle gå om Japan. Nu, som du säger, vi får se från den här folkräkningen om man liksom officiellt kommer att ha gått om Kina i befolkning. Men man ville ju gå om Japan och bli världens 4:e största ekonomi. Och det här målet verkar ju nu skjutas på framtiden på grund av de senaste månadernas kris. Tillväxten i Indien prognosen låg på runt 7%, apropå rekord. Och nu pratar man om att upp till 1 procentenhet kan försvinna. Och i en ekonomi av Indiens storlek så är det mycket pengar som... Man kan ju också fråga sig om AI på något sätt, och nu är jag på tunn is och djupt vatten, men om AI-tillväxten på något sätt skulle förstöra lite grann för Indiens frammarsch. Det känns som att Indien har varit en ekonomi där väldigt många gubbar och gummor står för tillväxten, alltså befolkningsökningen är en viktig del av tillväxten. Det känns också som att många IT-funktioner ligger i Indien. Ursäkta raggaranalysen, men AI ska ju ta jobb och göra människor... Hur definierar du raggaranalys? En slarvig analys som liksom går lite mer på magkänsla än på fakta. Jag vet inte hur stor del av Indiens arbetskraft som faktiskt jobbar på callcenters eller mjukvaruutveckling eller liksom system- och stödfunktioner. Men det känns som en typ av funktioner som kan ersättas av AI, och jag undrar om Indiens tillväxt också har ett AI-problem förutom det här kriget. Ja, Indien, ett land som försöker förstå sig självt just nu i en stor folkräkning heter det, och som då går igenom någon form av ekonomisk kris och vi får se var det här landar. Ganska manligt betonat här med raggaranalyser. Jag har inte fakta, men jag drar till med något. Ja, jag förstår. Ja. Okej, jag har bara inte hört begreppet för. Bättre än guldlock. Du nämner AI. Gubb-googla säger man ibland också. Gubb-googla. När man inte googlar utan man gissar istället. Man gissar istället. Du nämner AI, vilket är något som jag vill prata med dig om när du nu är här också, Gabriel Mellqvist. Nästan alla funderar just nu på vilka ekonomiska effekter som AI kommer att få. Analysen av Indien, raggaranalysen av Indien som du precis gav till oss, byggde också den på potentiella ekonomiska effekter av AI. Och då tänker man ju generellt mycket på hur tekniken kommer att påverka arbetsmarknaden och på hur den kommer påverka olika företags affärsmodeller, vilka som blir vinnare och vilka som blir förlorare. Men det är lätt att glömma att historiskt så är många av teknikens största ekonomiska effekter något som kommer indirekt, ofta via
politiken. Vad kan jag tänka på då? Vad ska jag tänka på då? Ja, vad tänker jag på? Gissa, läs mina tankar igen. AI, politik. Nej, men att effekterna av ny teknik ofta, de största effekterna kommer indirekt och ofta via politiken. Alltså tekniken påverkar kanske inte ekonomin direkt, eller det gör den också, men den påverkar politiken. Till exempel så är det svårt att förstå, eller det är svårt att tänka sig att britterna skulle röstat för Brexit för 10 år sedan om det inte hade funnits sociala medier. Nu är jag äntligen med i matchen. Äntligen med. Och Donald Trump hade inte blivit vald om det inte hade varit för den fragmentering som orsakades av sociala medier. Det är en analys. Absolut. Kan du föreställa dig Donald Trump utan den typen av uttalanden som vi började med här? Open the fucking straight, you crazy bastards, or you'll be living in hell på sociala medier. Men det är ju tämligen tveklöst att sociala medier premierar skarpa uttalanden och att det har påverkat den politiska diskussionen. Så är det ju. Den har ju drivit oss längre ifrån varandra, tämligen vanlig uppfattning. Och det märker man ju på X. Jag älskar X och det är väldigt mycket, men jag tycker också de ekonomiska analyserna. Algoritmen premierar ju ganska radikala och ganska liksom djärva utfästelser hela tiden. Typ Citrini Research. Ja, men typ Citrini Research. En extrem dystopi är ju det som får klick. Och starka åsikter är det som går hem. Absolut, tekniken har påverkat politiken och påverkat ekonomin. Och sen då, i det här som är det led 1, och det håller du med om. Led 2 är att det här då i sin tur påverkar politiken. Brexit, forskning som jag och Claes pratade om här för några månader sedan. Brexit kan antas ha kapat 68% av brittisk tillväxt, minskat investeringarna med mellan 12 och 18%. Så det är liksom en väldigt stor ekonomisk effekt av någonting som var i första hand politiskt, men som man inte hade uppstått politiskt om det inte varit för de sociala medierna. Samma sak naturligtvis, allt det vi pratar om här med Hormuzsundet är svårt att tänka sig utan Donald Trump. Donald Trump är svår att tänka sig utan sociala medier som existerar på grund av ny teknik som kom. Om man köper det här resonemanget, gör du det? Delvis? Ja, jag har en invändning. Ja, kom med den. Jag tror att det finns en universell Big Bang-rörelse inåt och utåt. Att man får en Tony Blair-rörelse där alla dras mot mitten och sen så sprängs det och alla rör sig utåt och sen på något sätt kommer och det här är liksom oundvikligt och givet av universums lagar att pendeln svänger åt det ena hållet och sen åt andra hållet. Det är min uppfattning. Varför då? Det vet jag inte, det bara är så. Det bara är så. Saker rör sig väldigt mycket till extremer innan det blir en kontrarörelse, någon slags pendel antar jag. Okej. Det är en hypotes. Den andra hypotesen kunde man läsa i Financial Times veckan. Och det håller jag högre än min egen analys. Så fortsätt, jag vill höra. Och den är att AI, om effekten av de sociala medierna var att den drog oss isär och vi fastnade i våra filterbubblor, så är effekterna av AI tvärtom. Alltså den tekniken som nu kommer, när man pratar med en AI så tenderar den ju att gå mot mitten. AI är ju väldigt woke, säger Donald Trump. Han är arg på AI för att den är för snäll. Den är för snäll? Ja. Men jag vet inte om den är för snäll, men den har ju att... alltså det här är John Byrne Murdoch som är dataredaktör på FT. Jag vet inte om han är släkt med... Jag skulle precis fråga. Med andra mer kända Murdochs. Min generella slutsats av att ha bott i Storbritannien i 15 år är att alla är släkt med varandra på toppen. Men jag vet inte om det gäller för just John Byrne Murdoch. Det är ju en liten ö de bor på hela bunten. En liten ö. Och liksom 8% av dem har gått i privata skolor och de är väldigt överrepresenterade på toppen. Men det där är en annan fråga. Han är dataredaktör på Financial Times. Det här är hans hypotes. Alltså LLM:er, de här stora språkmodellerna, har till skillnad från de sociala medierna en tendens att diskutera sig själva in mot mitten. Mot det här lite klyschiga, urvattnade AI-slopp-konsensuset. Därmed, pratar du med en AI kommer den uppmuntra dig till att vattna ner dina åsikter. Är du Donald Trump så kommer den försöka göra dig mer woke. Kommer du från ett annat håll kommer den liksom dra dig mot mitten från det hållet. Är den här hypotesen? Det skulle ju då vara katalysatorn till min universella religiösa teori om att allting rör sig in mot mitten igen efter en tids splittring. Precis, och då är det här fenomenet bara ett symptom på din större teori. Och varför den är korrekt?
Du kommer ju aldrig kunna motbevisa min teori eftersom den är så flummig. Men det här är ju väldigt intressant. Det här kan ju bli ett nytt Tony Blair-moment där AI får människor att bli mer konsensussökande. Alltså AI gör alla till nya Moderaterna. Sociala medierna gjorde folk till Donald Trump och vad är liksom andra sidan av det där? Ja, Alejandro Ocasio-Cortez eller Bernie Sanders. Bernie Sanders, precis. Men nu kommer AI och då blir vi alla nya Moderaterna. Och för yngre lyssnare så var Tony Blair alltså mannen som uppfann nya Moderaterna, fast han gjorde det från Storbritannien när han gjorde sossarna lite mer höger. Berätta för våra unga lyssnare om de nya Moderaterna. En brittisk sosse tog Labourpartiet till mitten och blev väldigt framgångsrik. Fredrik Reinfeldt gjorde samma sak fast från andra hållet. Så att Moderaterna som var med i höger på den tiden blev nya Moderaterna, precis som Labour blev New Labour på 90-talet. Och det var den här rörelsen mot mitten. Och sen blir folk arga för de upplever att det bara finns ett parti att rösta på, så då söker de sig till ytterligheter och nya partier kommer och det blev en explosion utåt, får man väl säga. Vi har fått många nya partier i Europa de senaste 10-15 åren. Verkligen. John Byrne Murdoch hävdar dock att det här är en fråga om affärsmodeller. Alltså de sociala, det är därför det är kul att ha dig här just den här veckan, Gabriel. De sociala mediebolagen tjänade pengar på att fånga vår uppmärksamhet, få oss att bråka med varandra i kommentarsfälten. Så det fanns incitament för dem att liksom driva på åt det här polariserande hållet. AI-bolagen däremot, de tjänar ju pengar på att sälja till företagskunder, liksom folk som jobbar på kontor och behöver hjälp professionellt. Där är deras affärsmodell. Så där de sociala medierna var radikaliserande kan AI-eran vara teknokratiserande helt enkelt. Man blir liksom gamla Folkpartiet, nya Moderaterna, fast pratar lite som en managementkonsult. Ja, det låter ju tråkigt om vi ska bli liksom, om LinkedIn ska bli den nya fonetiska och semantiska guiden framåt. I'm thrilled to announce. Men går det inte att komma runt det här genom att prompta AI att hjälpa med att formulera radikala inlägg på sociala medier som fortfarande finns och det här fortfarande vill ha algoritmsvung? Ja, okej, du hackar AI. Bort från nya Moderaterna. Ja, promptar. Ja. Men jag hoppas väl på sätt och vis att du har rätt. Det låter ju trevligt om vi kan enas och prata med varandra. Ja, men jag tycker det är inte, alltså han har ju lite data för att backa upp det här. Det är absolut inte tillräcklig data för att bevisa någonting. Jag tycker att det är en intressant hypotes, för att jag tror att oavsett vart AI och de här stora språkmodellerna kommer att landa så ligger det, tror jag, verkligen någonting i att det finns en inneboende logik i ny teknik som i sin tur får stora politiska effekter som i sin tur får stora ekonomiska effekter. Det tror jag han har helt rätt i. Sen tror jag att det kanske är lite tidigt att säga vilka effekter som AI får. Men det... Jag är nog fortfarande mer i Terminator 2-lägret. Men jag hoppas att du har rätt och jag har fel. Vi får helt enkelt se. Nu vill jag fråga dig någonting annat, Gabriel. Är det fler populistiska politiker? Vi är så in synk. Du känner av här vart jag vill komma. Du skickade ju manuset innan. Kommer du ihåg Kwasi Kwarteng? Jag har faktiskt träffat Kwasi Kwarteng. Det var ett underligt... Det vet jag. Det är därför jag ställde den här frågan helt retoriskt. Du har ätit middag med honom. Jag åt lunch med honom. Han satte sig mitt emot mig på ett seminarium i Bergslagen, Engelsbergsseminariet, där han var talare. Och när han slog sig ner, man äter lunch på långa bänkar. När han satte sig mitt emot mig så blev jag faktiskt lite talträngd och starstruck. Varför blev du starstruck? Berätta vem det här är. Kwasi Kwarteng var ju en legendarisk brittisk finansminister som satt i en månad eller 44 dagar, något sånt där. Långt med brittiska mått mätt. Men han blev ju berömd för att han under en lunch, mer eller mindre under ett framträdande i det brittiska underhuset, sänkte hela den brittiska ekonomin, eller åtminstone fick obligationsmarknaden att skena iväg i vild panik, vilket kom att få besvärande konsekvenser för den brittiska försäkringsindustrin. Ja, och för britterna och deras räntor fortfarande, skulle man kunna säga. Man pratar om Truss moment. Han var alltså finansminister under Liz Truss korta premiärministerskap hösten 2022. Han lanserade och presenterade en minibudget, hette det, som var ett slags stimulanspaket eller en ofinansierad skattesänkningsorgie som obligationsmarknaden inte tyckte om. Nej. Och sen fick han avgå. Och sen så äter han lunch med dig. Ja, eftersom han inte bara är brittisk politiker
det är ju så i Storbritannien att om du går på rätt skola så läser du filosofi eller latin eller grekiska och sen blir du, i hans fall, Oxford-historiker om jag minns rätt. Så att han är ju en brittisk historiker som blev riksdagsman som blev finansminister. Det gick så där, men det är en väldigt typisk brittisk karriär. Det är liksom finare, jag bara tillägga för svenska lyssnare, det som är svårast att komma in på de finaste universiteten är sånt som antikens litteratur. Så att är du liksom riktigt smart så är det du läser, och det anses mycket finare än att du behöver läsa någonting liksom lite pinsamt som är dåligt för familjen, som liksom bli ingenjör eller något annat jobbigt. Jag tyckte det här var 2024, så det var ganska kort. Det var ju för mig er lunch. Ja, vår lunch, så att det var. Jag har fastnat i en hiss med en Fed-ledamot en gång och liksom upplevt samma, så här, jag måste säga något smart så vi blir kompisar nu, och så får jag inte ur med ett ord. Varför vill du bli kompis med Kwasi Kwarteng? För att det är en spännande människa som har gjort något, liksom havererat ett helt lands ekonomi. Det är verkligen. Det är liksom vad du vill ha bland dina kompisar. Ja, det skulle jag. Det är inget fel på de kompisar jag har, men Kwasi Kwarteng, det visade sig senare. Lunchen var ju verkligen ett bortslösat tillfälle där jag satt tyst och andra fick sköta snacket. Men sen visade det sig att Kwasi Kwarteng är inte Gabriel bara. Mellqvist kan alltså vara tyst. Totalfräng. Han är inte bara en politiker som misslyckats monumentalt och färgstarkt. Han är också en duktig historiker och en fantastisk berättare. Han berättade i 15 minuter om en skotsk ekonom som heter John Law, som inte jag kände till i alla fall. Var det honom du skickade föreläsningar om till mig? Precis, jag skickade hela föreläsningen till dig igår kväll. Ja, tack. John Law föddes 1671, var en spelare. Han lämnade Storbritannien efter en duell och verkade ha levt ett händelserikt liv. Han kom att bli väldigt framgångsrik i Frankrike där han införde ett slags föregångare till landets centralbank. Man kan säga att han uppfann den franska centralbanken, alltså fiat-pengar, som var ganska banbrytande på 1700-talets början. Fast Riksbanken hade redan gjort det. Riksbanken är ju alltid störst, äldst och vackrast. Ja. Det gick i alla fall åt pipan på grund av en bubbla i Mississippi 1720 och John Law kom att nästan störta hela Frankrikes ekonomi. Kwasi Kwarteng var väldigt rolig för att i slutet på sitt föredrag så sa han att "It is not lost on me, the irony that I stand here talking about this." Så han har liksom forskat på en kille som kraschade hela Frankrikes ekonomi och sen går han gör det själv. Ja, och det här är alltså vad du vill ha bland dina kompisar. Okej, jag förstår att du vill ha Kwasi Kwarteng som din kompis. Vad jag vill fråga dig, för det här är aktuellt och det här var ett ämne som jag ville prata med Claes om förra veckan och som jag valde att inte prata med Claes om förra veckan för att jag tänkte att då kommer väldigt många av våra lyssnare tro att det är ett aprilskämt. Så därför tar jag det den här veckan istället. Ämnet är att Kwasi Kwarteng, mannen som kraschade den brittiska statsobligationsmarknaden, är nu ordförande i Stack BTC som är ett Bitcoin Treasury-bolag. Alltså ett bolag vars affärsidé är att äga Bitcoin. Skulle du köpa Bitcoin från den här mannen, Gabriel? Alltså jag tror att begagnade aktier och begagnade kryptovalutor har ungefär samma värde oavsett säljare. Så jag tycker, men det du vill, tycker jag att det känns sunkigt att avpoliterade politiker och liksom människor. Vet du vem som också köpte in sig i det här bolaget? Ja. Nigel Farage, alltså högerpopulistledaren i Storbritannien. Det är en person som jag har träffat. Har ni ätit lunch också? Vi har inte ätit lunch, vi har varit på en pub. Annan historia. Båda har dessutom investerat några miljoner i det här företaget som är noterat på någon brittisk småbörs. Ja. Det verkar vara liksom en typisk Bitcoin Treasury-historia. Det finns många på Stockholmsbörsen också. Ja, berätta om dessa, det här är inte mitt ämne. Bolag som vars affärsidé är att äga bitcoin. De tar kassan så köper de bitcoin. Sen just det här brittiska bolaget skulle förvärva andra bolag och skapa synergier. Och de har en jättestor bild på Kwasi Kwarteng. Jag tycker vi lägger in den här. Vi är inte sponsrade, ska vi tillägga, av Stack BTC. Men det är intressant att vi råder ingen att investera i det här. Men det är ändå intressant att det här är ändå en man som kraschade brittisk ekonomi för inte så länge sedan. Och de kör liksom en så här stor bild på honom på sin hemsida. Därför att han var ju ändå finansminister och han är ändå brittiskt etablisserad, även om han har misslyckats. Han är svart också kan man tillägga, vilket kanske är mer ovanligt i den brittiska toppen, det vet jag inte. Men det är mer vanligt i den brittiska toppen än den svenska toppen. Ja, det är en intressant observation. Kanske en onödig parentes, men det är ändå en del av det politiska etablissemanget på något sätt. Han har ändå varit MP länge och han kommer från Oxford.
Man vill ju knyta kontroversiella kryptoprojekt till politiker för att legitimisera dem. Ja, så verkar det onekligen vara. Och politikerna verkar inte ha så mycket emot att knytas till dessa projekt. Ja, i alla fall inte populistiska politiker. För det här är ju, nu vet jag inte om jag vill kalla Kwasi Kwarteng en populist, men Nigel Farage är det ju definitivt. Javier Milei är ju det definitivt. Han knyts och anklagas för att ha varit delaktig i en som heter Libra. Det som kallas för rug pull. Där man säg vilket land vi pratar om. Argentina pratar om. Vi pratar om Donald Trump, anklagas för att vara populist. Det är väl inte ens kontroversiellt att säga. Har ju förstås lanserat Melania Coin och sin egen kryptovaluta som havererat fullständigt. Det är någonting med populister och krypto som är väldigt underlig och kittlande. Vill man vara positiv så kan man säga att populister som kommer från sidan kan tänka nytt och säga som vad det är och utmana konventionen. Det finns säkert mycket intressant i kryptouniverset att hämta och införa i den ekonomiska världen. Så det kanske är bra att någon snabbar på införandet och upptinandet inför den här nya vågen inom ekonomi. Vill man säga något dåligt så verkar det som att det ofta går hand i hand med att de berikar sig själva på skamlösa sätt. Du lutar åt den senare förklaringsmodellen. Men jag uppskattar att du tog båda. Det var lite sådär... Lite journalistiskt. Svenskt objektivt. Ja. Brittiska journalister är inte alls låtsas vara opartiska. Nej, de låtsas inte vara opartiska för det finns inte den traditionen. Utan du har en ägare som sätter en politisk linje på ett sätt som inte förekommer i Sverige, måste jag säga. Och det gäller även, svenskar tror jag är lätt att Financial Times är politiskt objektiva. Och det är de ju inte, till exempel under Brexit-folkomröstningen hade de en väldigt tydlig linje mot Brexit och det syntes hela vägen in på nyhetsplats. Man kan fråga sig om politikerna i sammanhanget är helt objektiva också. Nigel Farage har tagit emot donationer ifrån, eller hans parti har tagit emot donationer ifrån välbeställda kryptoentreprenörer. I USAs fall verkar det också som att företagare i olika sammanhang är bidragsgivare till politiken och har starka egenintressen förstås i att lagstiftningen förändras. Och Nigel Farage är inte nu för tiden vem som helst, inte för att han har varit det på länge, men hans parti är fortfarande tror jag störst i opinionen i Storbritannien, även om det här kriget i Mellanöstern har varit ganska bra för Keir Starmer, den brittiska premiärministern. Men slutsatsen är att du vill vara kompis med Kwasi Kwarteng men inte köpa hans kryptovalutor. Jag vill påminna om att jag äger 4 marsvin tack vare min bekantskap med en svensk tidigare finansminister. Varför? Vem vet vad en relation med Kwasi Kwarteng hade gett? Jag har så många följdfrågor för det. På samma seminarium fick jag en gång... Vad marsvinen? Kan vi backa till marsvinen? Ja, jag fick 4 marsvin utav Anders Borg och hans livspartner Dominika Peczynski eftersom Dominikas son hade tröttnat på dem. Vad heter marsvinen? Pumba, Elisabeth efter brittiska drottningen, Lulu och Zelda. Eller Griselda. Var det du som döpte dem eller var det Anders Borg? Nej, det var Dominikas, det var familjen Borg Peczynski som döpte marsvinen. Ser du det här som en muta? Ja, absolut. Ja. Vi går vidare till veckans lista. På samma seminarium där jag träffade Kwasi Kwarteng fick jag också frågan om jag ville intervjua en up-and-coming brittisk politiker, men tackade nej eftersom Dagens Industri som jag jobbade då för inte var så intresserad av okända brittiska politikerkvinnor. Och vem var det? Kemi Badenoch. Som nu är partiledare för Torypartiet, världens äldsta parti som det inte går så bra för just nu. Hon var rätt trevlig. Det kan jag tänka mig faktiskt. Veckans lista på det stora temat för dagen. 5 saker du inte trodde påverkades av Hormuzsundet. Vad spännande, vilken spännande lista. Det känns som att Hormuzsundet är en kunskapskälla utan ände. Ja, en flaskhals, en stryppunkt och en kunskapskälla om världsekonomin och alla beroenden i den. Är du beredd, Gabriel? Plats nummer 5. Dina kläder. Kommer från Hormuzsundet. Ja, men där är jag brittisk. Jag tror på ull och bomull. Och jag antar att du tänker på nylon och akryl. Yeah. Stora delar av, inte Gabriel Mellqvists garderob, men andra människors garderob är faktiskt gjord av olja. Plats nummer 4 på veckans lista. 5 saker du inte trodde påverkades av Hormuzsundet. Din AI.
AI kräver energi, halvledare och specialgaser som, vilken specialgas pratar vi om? Bra ljudeffekt. Helium då, en biprodukt har vi lärt oss från naturgas, och störningar i globala gasflöden slår därför hela vägen upp i AI-ekonomin. Apropå den här tesen som finns i Edward Fishmans Choke Points, men som också finns i en jättebra bok som jag har läst flera gånger de senaste åren, Edmund Conways Material World, som också handlar om det här hur den digitala ekonomin i själva verket är så otroligt beroende av högst fysiska saker. Och en uppföljare till Madonnas Material Girl. Exakt, det borde man hälsa. Ja. Edmund Conway. Den bitsen får vi klippa bort. Den var jättebra. Plats nummer 3. 5 saker du inte trodde påverkades av Hormuzsundet. Tomater odlas ofta i växthus som värms med naturgas och gödslas med gasbaserad gödsel. En energichock är en tomatchock. Det såg vi 2022 om jag inte minns fel. Men det som är väldigt bekymmersamt med den här krisen är ju, nu känner jag att vi har skojat så mycket, matchocken överlag är ju den humanitärt tragiska risken som jag tror fortfarande lever kvar. Ja. Jag vet inte om konstgödsel finns högre upp på den lista, men matproduktion i allmänhet riskerar ju verkligen att påverkas. Ja, nej, och det är den här listan är ju lite inte gjord utifrån, jag rankar inte utifrån vad som är allvarligast humanitärt. Nej, tvärtom, banalitet. Banalitet är vad vi rankar. Vi rankar banalitet för att göra en poäng om beroenden i världsekonomin. Vi lever i en berättarekonomi. Men absolut, och det där är ju, och du säger att den här risken den är långt ifrån borta förstås, matchock. Från tomatchock då till, nu blir det ännu mer banalt. Veckans lista, 5 saker du inte trodde påverkades av Hormuzsundet. Plats nummer 2, vanillin. Jag trodde tuggummi eller smink, men vanillin är ju väldigt intressant. Ja, vad är det? Ja, men det mesta av världens vanilj är syntetisk vanillin som tydligen då, har jag fått lära mig, av Edmund Conway som har skrivit Material World, producerad med petrokemiska insatsvaror. Så att vanillin, det som vi smakar och tror är vanilj, är någonting som påverkas av Hormuzsundet och därför kan gå upp i pris. Naturlig följdfråga till dig. Många av våra lyssnare vet säkert att du är väldigt förtjust och engagerad i semlor. Finns det vanillin i semlor? Hur oroad är du för semmelmarknaden, Gabriel? Ja, men jag är väldigt oroad för semlor och bakverk i allmänhet. Semlor smaksätts ju ofta med mandel och inte med vanilj. Men det finns en avart som heter vaniljsemlor. Som har vaniljsås i? Nej. Ja, då har du vaniljsås istället för mandelmassa och grädde då, som en alternativ smaksättare. Det är en avart och det bekymrar inte mig. Men jag förstår att många vaniljsemlekonsumenter förstås kan få punga ut. Pratar vi semmelpriser så noterar jag att sockerpriserna på råvarubörsen i London har stuckit iväg under den här konflikten. Så det finns flera komponenter i semlan att bekymra sig, att oroa sig över. Flera hot. Och det är liksom, poängen med den här listan är att det är många saker som inte fraktas genom Hormuzsundet, till exempel vanillin och tomater och inte dina kläder men andra människors kläder. Inte mina semlor men andras. Nej, inte precis. Först tog de andras semlor. Och du sa ingenting. Sen kom de. Sen kom de efter mig. Vad är nummer 1 på listan? Nummer 1 på listan. 5 saker du inte trodde påverkades av Hormuzsundet. På det brittiska temat som vi onekligen har haft den här veckan. Salt- och vinägerchips. Är det stort i Storbritannien? Det är otroligt stort i Storbritannien. Det är också otroligt objektivt gott om man frågar min dotter Audrey. Jag vet inte om jag håller med om det. Det är väldigt stort. Salt- och vinägerchips. Och det är vinägerkomponenten väl? Ja, precis. Den är tydligen då ofta producerad industriellt och då ibland från fossila råvaror vad jag har förstått, vilket kanske inte gör en så sugen på att äta salt- och vinägerchips. Ja, jag äter inte chips för jag tycker inte om att bli kladdig på fingrarna. Nähe. Men så återigen så duckar jag denna kula. Det påverkar inte dig. Men det är ju väldigt fascinerande. Jag antar att vinägersmak också förekommer i annan typ av matlagning och produktion. Det är ganska beklämmande att så många typer av smaksättare och liksom kosttillskott finns på den här listan. Ja.
Nej, vi har olja på oss, vi äter olja, vi har till och med olja i vissa avarter av våra semlor. Låter inte gott att äta olja, men om den smakar vanilj eller vinäger så kanske det blir lite lättare att svälja. Precis. Men någon allmän slutsats från den här listan, 5 saker du inte trodde påverkades av Hormuzsundet. Vad säger det här om världsekonomin, Gabriel Mellqvist? Att vi gärna blundar för problem så länge de inte biter oss i ansiktet. Och det knyter an till min universella teori om stora rörelser till ytterligheter, för att vi har en tendens att vänta för länge och sen skapar det kraftiga motreaktioner som är dåliga och för stora. Och i framtiden, en snar framtid, kommer vi därför att alla odla våra egna salt- och vinägerchips. Jag tror snarare att vi aldrig kommer att lära oss, utan att vi kommer att fortsätta pendla mellan extremer, vilket är beklagligt. Det här avsnittet av Världsekonomin går mot sitt slut. Kan man inte få nog av dig, vilket man förstås inte kan, då kan man lyssna på dig igen i Börsur med Henrik Mittelman. Henrik Mittelman kommer nog inte prata med mig mer eftersom jag har lånat dig så mycket till den här podden. Jag är väldigt glad att vara med. Jag tycker det här är roligt. Du är ju mycket mer förberedd än vad Henrik Mittelman är. Nu kommer Henrik Mittelman definitivt inte prata med mig. Vad ska ni prata om i Börsur? Vi har ingen aning eftersom vi inte förbereder oss. Nej, det är på uppstöts. Så är det när man är man. Så är det när man är man. Men som förbereder sig finns i podden Dominoeffekten som man också kan lyssna på. Som går på djupet när det gäller makro- och geoekonomi och så vidare på ett sätt som inte vi har möjlighet att göra här i Världsekonomi. Man ska också ladda ner EFN-appen så man följa. Man kan titta på Börslunch också. Man ska titta på Börslunch. Som är mitt huvudsakliga jobb och som nu har den strukturella fördelen att det sänds direkt varje dag. I den här typen av varannan dag är man desperat och varannan dag euforisk, så är det ju lite av en fördel. Eller så är det bättre att som vi gör lyfta blicken, blanda det banala med det allvarliga. Det banala med det allvarliga. Och lära oss nya saker. Börslunch, EFN-appen. Man ska också läsa Finansmagasinet där bland annat jag och Henrik Mittelman, om vi nu ska pusha för honom. Och varför inte en god bok då och då? Det här var veckans avsnitt av Världsekonomin. Vi är tillbaka igen nästa torsdag. Hej då! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.